givit över åt Kairos. Det här är ju alltid far för sig. Presenterar ni er själva eller ska jag berätta? Nej, men ni vet, ni ser ju vem vi är. Det här som var... Kan ju ges. Ni var ju ni och Kairos och vi. Vi var ju alla varit unga samtidigt. Vi har en kustnamn just till dig. Hör nu noga honom. Det är gammalt, men är kanske nytt ändå. Vi har ett budskap från vår Gud. Han vill ha kontakt. Han är här just nu och längtar efter dig. Hör du hans ande?
Sören Myrskog, Yvonne Lööf, Olav Lööf och Mats Lööf. Bra. Jag kan väl säga att vi har, jag tror att det är kanske 25 år sedan vi har sjungit så där på riktigt sen senast. Så det var liksom i tiden, det var jätteroligt. Och på 5 minuter så hade allihopa sagt ja, vi kommer. Så att det här, kyl dig själv. Nästa sången som vi brukar säga på Pedes i hebreisk. En sång som är hämtad ur Psaltaren 133. Det är gott att bröder och syskon tillsammans i en rätt, och tycker det är viktigt att få träffas och umgås och vara tillsammans. Det är viktigt. Yeah.
kult och henne. Det är bra att det finns det tjur på. Just då vi sa det om att det är så länge sedan som vi har sjung, då mötts det här som, eller flera av det här som vi är ju kanske 30 år sedan vi har sjungna oss det ju. Och det här, vi talade jag förr om med och det här. Vi tröstar oss med här att de öronen som hör har ju varit 30 år gamla. Så det kan ju hända det mig förlåtande nu på det sättet. Jag ägde allt som fanns att få, men kunde aldrig rätt förstå den frid som ingen kunde se, som aldrig världen kunde ge, som aldrig världen kunde ge. Jag satsade Shana.
där och sen så. Det var det från bättre än så. Längs åkarrenar han slog sig ner.